Täby fick årets cykelprestation för sitt strategiska och långsiktiga arbete med cykelfrågor där man bland annat har byggt ut mer än 5000 meter regionala cykelstråk. Exempelvis Täbystråket som har blivit otroligt fint. Bra jobbat här. Årets cykelprestation 2017 går till Täby kommun. Det är fantastiskt roligt och det är ju med viss stolthet som vi tar emot det här priset. För vi har ju jobbat långsiktigt med att förbättra förutsättningar för cyklister både inom Täby men också för möjligheten att arbetspendla. De närmsta åren kommer vi fortsätta att bygga ut det regionala huvudcykelstråket och även lokala cykelstråk. Vi kommer bygga fler cykelparkeringar längs Roslagsbanans stationer och vi kommer att separera befintliga gång- och cykelvägar som är bredare än 3 meter. Alltså vi kommer dra en linje mellan gående och cyklister så att de hålls isär. Mitt favoritstråk i Täby är Täbyvägen, ett regionalt cykelstråk som är 4,3 meter brett och 4,2 kilometer långt. Ett jättebra pendlingscykelstråk. Som boende i södra Täby då, så tycker jag att den strandpromenad som finns längs Värtan är helt fantastiskt. Man kan ju naturligtvis cykla, man kan också välja bara en vacker sommardag att gå längs vattnet.